minns när tv-apparaterna var små och svartvita och hade runda hörn. Det var också en tid när telefonerna hade petmoj och sladd. Och människor spelade in livshändelser på smalfilm. Sen dess har vi fått telefoner utan sladd. Datorer. Och jättebreda skärmar. Men filmerna, de har bara blivit smalare. Det här måste vi göra något åt. Och det finns faktiskt ny teknik. Revolutionerande teknik. Och den kostar ingenting. Ja, och det är inte svårt. Du behöver inte ladda ner några konstigheter. Inte läsa några tjocka bruksanvisningar. Bara gör så här. Enkelt, va? Då blir filmen bred. Ska vi ta det en gång till? Inte så. Så. Hur svårt kan det vara?